Jag heter Julia Persson och jag går Samida-programmet i tvåan. Det är faktiskt att vi har så bra scheman med två långa pass per dag. Att lärarna har en väldigt bra relation till alla elever. Och sen vi har en väldigt bra gemenskap på hela skolan. Man känner att man är med i en ganska stor familj. Jag ville ha en väldigt bred grund och sen fotade jag väldigt mycket på fritiden. Så då kände jag att media var ganska självklart mål för mig. Som det är just nu så funderar jag på att söka in till någon fotohögskola. Vart vet jag inte än, men det märks.